Du äger gamla enheter och har ingen aning om vad du ska göra med dem. Ponera dem till laboratory. Du kommer att hjälpa till att göra världen lite bättre eftersom vi kommer med miljontals skrotade enheter till platser där utbildning behövs mest. Laboratory raderar all konfidentiell data och installerar barnvänliga utbildningsprogram på lokala språk. Då kommer volontärflyg och transporthjälpmedel att ge din IT-donation koldioxidneutral till barn, skolor, barnhem och flyktingprojekt. Du har till och med möjligheten att spåra online var den kommer och hur dina elektroniska donationer kommer att användas. Barn och flyktingar lär sig nu med din dator, får IT-färdigheter och utbildning. Om en dator går sönder byts den kostnadsfritt och återlämnas för återvinning. Labdo, tillsammans kan vi hjälpa till.